Hallå där och välkomna till dagens lucka. Visst är det härligt med snö? Eller kanske inte? Jo, det är härligt med snö runt jul. När det är liksom runt julafton och barnen kan åka lite pulka. Och man ser det här vita som lyser upp i vintermörkret och så. Då kan jag köpa att snö är trevligt. Men när snön lägger sig så fint som den gör just nu. Vi kan titta här lite grann runt på min tomt här vid. Det har snöat i ett och ett halvt dygn. Och det ligger tjockt med snö här. Ja, då ser det trevligt ut. Men imorgon så har redan meteorologerna sagt att det ska bli varmt väder. Och då ska det töa och sen så börjar det slaska och sen blir det smutsigt. Och sen så fryser det på igen. Ja, ni förstår ju själva, det är ju hopplöst är det. Men jag tänkte jag skulle ta ett litet tips och lite info när det just gäller snö och bilar, fordon generellt. Och ni ser, ni har min husbil bakom mig här vid. Och tittar man lite grann uppåt så kan man faktiskt se att det ligger en hel del snö där uppe. Frågan är, får jag köra min husbil? Jag har vinterdäck på den så att jag får köra bilen för att den är påställd och den är skattad och försäkrad. Men får jag köra bilen nu när det är snö på taket? Vad tror ni där hemma? Jo, ni ska inte behöva fundera så länge. Jag ringde polisen och frågade. Hej farbror Blåsbade, hur gäller det nu med min husbil? Får jag köra med den när jag har snö på taket? Och samma sak gäller min plåtis som är lite högre. Och jag fick faktiskt ett ganska klart, nej det får du inte under förutsättning. Att du inte skottar bort, du måste skotta bort snön först. För att annars räknades nämligen som osurrad last. Och det kan man ju själv tänka sig att när det väl fastnar här, det blir varmt kallt. Kan det bli som en stor iskaka och föreställa själv i en kurva in i rondell. Eller cirkulationsplats som det heter om vi ska korrekta. Så lossnar det här och far ner på bilar som står bredvid eller människor som är ute och går på trottoarerna. Så dagens lucka, det är skotta era tak, även om det är ett elände om ni har husbil. För där är det så mycket antenner och solceller och alltihopa. Var försiktiga, eller så ställer ni in den. Det gör inte vi, vi använder ju vår hela tiden. Så nu ska jag fundera lite grann på hur jag ska få bort den. Och hoppningsvis så har det väl tagit och töat bort när vi ska åka iväg. Vi ska ju iväg med husbilen till på julafton. Så det var dagens lucka idag. Hoppas ni har lärt er någonting. Jag har lärt mig att snö är inte så roligt att jobba med. Att bara titta på. Så ha det nu bra så ses vi i morgondagens lucka.